Varmt välkomna hit säger jag som heter Therese Svanström och är ordförande för TCO. Både ni som sitter här i salen men också ni som tittar på oss på länk där ni befinner er. Innan vi sätter igång det här seminariet och jag lämnar över till moderator för dagen, Ulrika Schenström, så skulle jag vilja ta tillfället i akt och kort säga något kring inramningen varför vi från TCO har det här, den här typen av seminarium som vi arrangerar idag och som så tydligt blickar mot framtiden och tar ett avstamp i, i nutiden som vi lever och verkar i. Eh, som facklig organisation så har TCO ett eh, tydligt uppdrag att finnas med i samhällsdebatten och påverka politiken för TCO förbundens medlemmar och eh, våra medlemsförbunds bästa. Eh, och det har vi naturligtvis ur ett yrkesprofessionellt perspektiv, att de i sin yrkesroll ska kunna ha bästa möjliga förutsättningar. Men vi har också ett väldigt tydligt Eh, demokratiuppdrag. Och därför är vi tydliga med våra eh, åsikter, både vad det gäller värdegrundsfrågor men också vad det gäller konkret sakpolitik. Det är vårt uppdrag. Och vi vill också vara, från TCOs sida, en arena för samtal, för debatt för diskussion där man bryter åsikter och pratar med varandra. Men där tonen alltid ska vara respektfull i de samtalen. Vi tror att det gynnar ett demokratiskt samtal också. Dessutom vill vi ju från TCOs sida vara lite sådär modiga, ni vet och spänna bågen lite grann och utmana tanken. Eh, och Att be, som idag politiker eh, och eh, experter och opinionsbildare utifrån sin kompetens, säga om hur Sverige kommer att se ut om sådär 20 år det tycker vi och jag det är att spänna bågen. Och det tror jag kommer att utmana er som ska upp här idag och fundera lite kring hur, hur kommer det kommer att se ut. Det blir att, att spänna bågen också för er. Eh, och om vi, man börjar själv och göra det tankeexperimentet. Eh, eh, hur skulle Sverige se ut? Om ni, alla som sitter här och sitter hemma vid, eh, Hur skulle Sverige se ut om 20 år om vi ställde oss själva den frågan? Hur ser tilliten om 20 år ut mellan människor? Hur känner sig individer delaktiga i vårt samhälle? Och hur mår vår demokrati? Hur ser det ut med sysselsättningen, med brottsbekämpningen och hur långt har vi kommit med den där gröna omställningen som vi faktiskt vill ha kommit, ska ha kommit en bit? Och sen vänder på frågan om man då också funderar över hur skulle vi vilja att det blev? Därför att jag tror att det finns lika många svar på de frågorna som det sitter människor här inne och runt om i landet. Och det är de frågor som vi från TCO kanske tycker ibland att det perspektivet saknas i debatten och diskussionen. Det vill säga både partier från höger till vänster saknar det där tycker vi, visionen och den positiva berättelsen om vilket samhälle är det vi vill ha. Och Vi vet också att det är frågeställningar som tco TCO-förbundets medlemmar saknar svar på. Vi såg det när vi gjorde eftervalsanalyser. Att tco förbundets medlemmar saknar en vision och en positiv berättelse om vilket samhälle vi ska faktiskt sträva mot om 20 år eller längre. Och Det finns en längtan hos tco förbundets medlemmar att höja blicken och kunna diskutera vilket samhälle vi är på väg att tillsammans forma. Det är också därför som vi vill ordna den här typen av seminarium som vi gör idag. Därför att både politiken, experter som är här idag och opinionsbildare ska kunna reflektera över sina svar på vilket Sverige vi skulle kunna ha 2044 utifrån den plattform som politiken utgår ifrån idag. Och det är ju i många delar just nu Tidöavtalet. Och från TCOs sida så är det ingen hemlighet att vi tror på människans frihet. På en grundmurad framtidstro. Vi har alltid från TCOs sida bejakat förändring. Därför vi tror att förändring också kan leda till en positiv utveckling som tar vårt samhälle framåt. Eh, idag eh, så tenderar samhällsdebatten lite grann att eh, präglas av en ton av att det bästa livet redan har levts. Ni vet det där med barndomen somrar som var lagom varma och de var lagom snörika. och så där. Riktigt så tror inte jag att perspektivet är. Utan, och Det finns en risk med ett sånt perspektiv, att det stagnerar tanken och leder till en ökad polarisering där människor ställs mot varandra Istället för att vi hittar lösningar på våra utmaningar här och nu som gör att människor också vill vara med och bidra till ett samhälle och en morgondag som faktiskt går att längta till och inte vara rädd för. Och det är heller ingen hemlighet att vi har en del farhågor från TSUs sida eh, kring delar i Tidöavtalet som vi tror kan komma att påverka tilliten eh, till både våra institutioner på ett negativt sätt eh, och i våra institutioner finns ju också många av TCO förbundens medlemmar. Eh, och också i förlängningen känslan av gemenskap och inkludering i vårt samhälle. Så Det vill säga väldigt viktiga fundamentan varpå vår demokrati faktiskt vilar. <hör> eh, det tycker vi är väldigt viktigt att prata om på ett öppet och res resonerande sätt. För vi måste orka tänka framåt. Och det kan vara svårt i tuffa tider som vi just nu lever i. Men vi måste också orka bryta tankar och idéer mot varandra för att kunna få till den här utvecklingen av ett samhälle som vi vill se. Ett samhälle som vi tror väldigt mycket vilar på eh, det goda arbetets grund. Det goda arbetet och möjligheten till en egen försörjning är en väldigt viktig bottenplatta för att eh, tilltron till våra institutioner ska fortsätta vara hög, där vi lyckas komma till rätta med det som är våld i vårt samhälle och utanförskap och där vi kan ha den här gröna omställningen som en motor i hela den processen av utveckling av det goda arbetet som vi vill se. Helt enkelt faktiskt ett Sverige där vi tar hand om varandra och där, där vi kan nå människans frihet genom utveckling och framsteg. Det är vad vi vill se. Och jag, ska bli, jag är jättenyfiken på att höra hur dagens panel tänker kring de här frågorna. Var är vi när vi landar 2044? Ulrika, ta oss vidare i diskussionen. Tackar. Som sagt, jag heter Ulrika Schenström och till vardags är jag vd för den gröna och liberala tankesmedjan Fores. Idag är jag däremot här som moderator, försynt blå violsådan. Vi kommer att få höra sju kunniga makthavare från politik akademi och opinionsbildning här idag som spanar framåt Sverige 2044. Vi kommer att få lyssna till Katarina Barling, docent i statsvetenskap Hanna Gerdes, ordförande för Civil Rights Defenders och Amir Rostami, professor i kriminologi. Därefter kommer samtalet knutas ihop av en panel med ledarskribenterna Gabriel Erling perrers Susanne Nyström och Patrik Kronqvist. Men allra först vill jag nu välkomna Moderaternas partisekreterare Karin Enström, upp på scen för att måla upp visionen för det framtida samhälle som tidavtalet är tänkt att skapa. Det har ju snart gått ett och ett och halvt år Karin, eh, sedan tidavtalet sjösattes eh, och reformarbetet börjar komma igång. Så Karin, När du blickar framåt 2044 vilket samhälle har då tidavtalet lagt grunden för? Denna lilla fråga. En väldigt liten fråga. Eh, stort tack och stort tack för den här möjligheten. Jag tycker att Det är väldigt eh, roligt och lovande att eh, TSO anordnar den här. För Det är ju liksom kombinationen. Vad sker i det dagliga? Och Har vi någon blick på, det, på längre sikt? Och det här tänker jag egentligen inleda med innan jag kanske kommer att backa tillbaka lite. att jag som En av mina första uppgifter som partisekreterare fick det var nämligen att starta upp ett arbete med ett handlingsprogram, inte för 2044, men för 2030-talet. Varför det? då? Vi har ju fullt upp med att genomföra massa saker. Ja, men precis som har som sagts här, så, så väl uttryckt så måste vi kunna göra flera saker samtidigt. Vi har stora utmaningar, jag återkommer till det. men vi måste också, inte minst kanske vi som är i politiken i det dagliga, ge oss tiden att titta framåt och spana in i framtiden. Vad blir de stora frågorna, inte bara valet 26, utan nästa val 2030? Vad innebär alla de här stora omvandlingarna som vi nu ser? Eller överdriver vi farorna med framtiden? Och då blir det, ändå så att det blir ett moderat perspektiv. Tidavtalet är ju ett resultat av att vi som parti såg att Sverige har väldigt stora samhällsproblem. Det var också därför vi valde att gå till val på säga att vi är beredda att samarbeta med partier som också ser de här samhällsproblemen och som tycker ungefär som vi i ett antal väldigt viktiga frågor. Så tidavtalet är ju ett resultat av ett, ett, ett resonemangssamarbete. Det är ju inte så att det är flera partier som tillsammans har tänkt ut massa saker tillsammans. Däremot så har man ju tänkt ut och pekat ut ett antal områden. Och Det är ju de akuta problem som Sverige står inför. Och Där måste man ändå börja. Och det, handlar det, ju om, eller det handlar fortfarande om det är kriminalitet, migration, integration ekonomi, skola, hälso och sjukvård, energi och klimat. Ja, väldigt stora frågor var och en för sig. Men om vi inte får ordning på dem då kommer vi heller inte att kunna peka ut så att säga, det goda samhället inför vare sig 2030-talet eller 2040-talet. Det som nu pågår är ju att regeringen och samarbetspartierna. Regeringen, de tre partierna plus Sverigedemokraterna ju levererar i rekordfart. Inte minst på brottsbekämpningens område men även på flera områden. Och bara för att ha sagt det utifrån mitt eget parti. Vi hade 240 unika vallöften inför valet och nu har vi då påbörjat eller genomfört eh, ungefär två tredjedelar av det efter knappt ett och ett halvt år. För att man kan det svåra här är ju att samtidigt sikta mot framtiden och prata om allt positivt som vi vill ska hända. Och där har ju vi under lång tid pratat om att vi vill att Sverige ska bli säkrare, grönare och friare. Jag tycker det sammanfattar väldigt väl var vi är på väg. Men vi har väldigt stora problem. och De måste vi hantera nu och då samtidigt kunna titta framåt. Det finns ju olika teorier i politiken. Alltså hur visionär ska man vara? Är det som de stora visionernas tid Är den förbi? Eller är det så att den som kommer att få framtidens röster är den som på bästa sätt kan beskriva ett framtida samhälle? Men utan trygghet och säkerhet så är det svårt att hitta det här goda samhället. Och det är därför som vi idag lägger väldigt stor tyngdpunkt på brottsbekämpning, brottsförebyggande, på migration och integration som är stora, tunga frågor men som måste lösas, för att sen kunna ta tag i det som vi alla hoppas, jag vill, nämligen ha en väl fungerande ekonomi. Ha en tillväxt som samtidigt försäkrar att vi inte förstör jordens resurser, utan att det är på ett hållbart sätt. Men det är också den här tillväxten som gör att vi gemensamt kan finansiera det som gör oss säkrare och tryggare och det som också gör att vi kommer att kunna utbilda våra barn, ta hand om våra sjuka och ta hand om våra äldre. Och vi gör Sverige säkrare med hjälp av säkerhetspolitiken. Och det är ju bara de senaste veckorna ett exempel på. Där Det är avgörande för att vi ska kunna säga att vi är ett demokratiskt och fritt land. Det är ju därför vi vill försvara Sverige. Att bevara vår självständighet, att kunna få uttrycka det man vill och leva som man vill. Och Då är de här, både den yttre säkerheten och den inre säkerheten blir så oerhört avgörande. kan se så sträng ut nu. Jag hur länge jag Jag får prata. Jag koncentrerar mm. mig. Mm. <laughs> för att, för att då, som sammanfatta... Så det samhälle som vi lägger grunden för idag det som vi vill ska vara komma hoppas jag ska vara mer sammanhållet och mer tryggt äh, än vad det är idag. Och Ska vi kunna bygga vårt välstånd och garantera att Sverige är ett land präglat av mångfald, där var och en kan leva i frihet då måste vi lösa de här akuta problemen innan de förvär förvärras. Och om Sverige ska vara det öppna och fria land med de starka in institutioner som vi så väl behöver så behöver vi ta oss an de här problemen nu. Tack, Karin. Och jag vet verkligen hur svårt det är att både göra saker på kort sikt och ha de långa penseldragen. Det finns ju bara 24 timmar om dygnet. Så att säga. Eh, men häromveckan så släppte vdm släppte institutet en rapport som visar att demokratin i världen är tillbaka på 1985 års nivåer och att det nu finns fler hårdföra auktoritära stater än liberala demokratier. Eh, vad tror du behövs för att vi kan stärka demokratin i vårt land? Och motsatt, vad är det som gör att vi kanske urholkar demokratin? Och Vad i tidavtalet tror du kan bidra till att stärka den demokratin? Ja, tyvärr så, så har vi sett den här processen pågå ett antal år från att allting blev friare och bättre, och diktaturer... och ja, Hela Sovjetunionens fall gjorde att man tänkte att det här kan bara bli bättre och bättre. Och det vi ser nu, inte minst i... den... Ekonomiska krisens spår eh, är ju den här polariseringen och också en, ett väldigt, väldigt oroväckande och otrevligt mönster. Att I många länder så använder man precis samma recept för att trycka tillbaka politisk opposition, trycka tillbaka media, ta kontroll över domstolarna. Och det är ju yes. oerhört allvarligt. Och därför så måste vi ju hela tiden diskutera de här frågorna. Allt ifrån att det inte bara ha en på pappret fungerande demokrati med, med val och processer. Eh, vad är de politiska partiernas roller idag? Jag ser ju ett problem att vi har svårt att rekrytera människor som vill ta på sig det här. Vi har hat och hot, våld mot politiker, särskilt mot kvinnor och unga kvinnor. Vem ska vilja ta på sig de här? Eh, och då måste vi ju ha fungerande regler och stärka reglerna för brott mot Eh, åsikt mot, mot journalister, mot, eh, mot tjänstemän som upprätthåller lag och ordning och funderar över hur vi skyddar våra politiska företrädare. Eh, det handlar också om, om rättigheter, och där pågår ju nu eh, ytterligare en grundlagsutredning eh, som bland annat tittar över ett stärkt skydd för äganderätten tittar över hur vi ska kunna grundlagsskydda rätten till abort det pågår också en public service-utredning där jag ser ju fri, oberoende media som oerhört viktigt i en fungerande demokrati. Transparens kring partifinansiering, eller överhuvudtaget hur man agerar som politiskt parti kopplat till vem är man eventuellt beroende eller oberoende av. Och det här med tilliten som, ju har varit en så fantastisk, eller som är en fantastisk tillgång för Sverige. Det är ju en del av att... Vi har, har lyckats i många avseenden för att vi litar på varandra. Allt Alltifrån försäkringslösningar till arbetsmarknadens parter. Man litar på att man ska få hjälp när man behöver den och då kan man ägna energin åt något annat. Det är bra. Tack. Det är jättebra. Tack Karin! Nu ska vi gå över till nästa segment. Du kan, eh... Jag sätter mig och Du får sätta dig och ja. lyssna. Så mycket. <laughs> går vi över till nästa segment. Eh... Och nu ska vi lyssna på lite experter. Och först ut är Katarina Barling, docent i statsvetenskap vid Uppsala Uts universitet. Och du får ju prata ungefär, vad har jag sagt, åtta minuter. strängt. Ja. <laughs> Tack, snälla Ulrika. Tack så mycket. Tack för denna oerhört hedrande inbjudan. Och vilket intressant seminarium! fantastiskt att få vara med här idag verkligen. Tack. Ja, åtta minuter! <laughs> jag har blivit ombedd att tala på temat tillit och gemenskap och de långsiktiga effekterna bland annat av tidavtalet på detta. Så jag vill verkligen betona att Det är det fokus jag har. Man kan diskutera tidavtalet från många olika aspekter. Men det är Tillit och gemenskap som, som är det ämne jag kommer att uppehålla mig vid. Jag ska eh, försöka ge en, en ansats till svar. till. Då, det Kan förslagen i tidavtalet bidra till att att säga att Sverige är mindre progressivt och modernt än vi tror? Och Och vad får det i så fall för konsekvenser? Och slutligen några reflektioner om Hur man kan skapa sammanhållning och ett vi i landet Sverige och även då den mer långsiktiga utvecklingen här fram de närmsta 20 åren? Men Vi börjar med frågan om tidavtalet. Kan det bidra till ökad tillit och gemenskap? på sikt? Ja, det tråkiga svaret det är ju, det beror på. Det finns olika delar i det här. Det finns krafter, skulle jag säga, som kan dra åt olika håll här. Om vi börjar med det positiva, som ju också Karin Enström har varit inne på här. Då, så utgångspunkten måste ju vara då att om Sverige blir ett säkrare land där den grova brottsligheten minskar, då kan människors känsla av otrygghet... Vi talar gärna om trygghet. Känslan av otrygghet kan då minska. Och minskad otrygghet är ju ingen garanti för ökad tillit till andra människor. Men en fortsatt grov våldsutveckling innebär sannolikt en överhängande risk för att människor blir mer rädda för varann. Ta en sån enkel sak som om man vågar stanna vid vägen. Om man ser någon vars bil har havererat. Törs man stanna eller åker man säkert förbi? Det är den där typen av väldigt vardagliga händelser som påverkas av tilliten. I ett samhälle. Sverige utmärks också av tilliten till sina myndigheter. Och även den kan komma att undergrävas på grund av ökande brottslighet. Jag arbetar mycket med myndigheter och där är man ju väldigt upptagen av den här medien. Man ser det som en systemhotande brottslighet som är riktad mot välfärdsstaten bland annat. Och skulle det vara så att vi får en mer omfattande välfärdsbrottslighet som undergräver välfärdsstatens och statens möjligheter att verka. Så kommer i förlängningen också hotas även den tilliten, den institutionella tilliten. Och för att lägga en god grund för tillit är det därför angeläget att brottsligheten bekämpas. Både brott mot enskilda och brott mot stat och kommun. Och I den mån tidavtalets förslag kan minska brottsligheten på det här sättet så är det något då som skulle kunna antas främja tilliten och i förlängningen också samhällelig gemenskap. Men det finns också en annan sida av myntet. partiernas politik och den polarisering som omgärdar de här frågorna Den kan komma att fördjupa konflikterna i samhället och minska då både tillit och känsla av gemenskap. Det finns idag grupper som känner att de står helt utanför det svenska samhället. Eh, och det är en känsla som är långsiktigt riskabel för samhällets sammanhållning. Och här skulle jag vilja påminna om de enorma upplopp som ägde rum i Frankrike för nu snart ett år sedan och som fick förvånansvärt lite uppmärksamhet skulle jag säga i Sverige. Eh, människor som känner att de inte är en del i det franska samhället. Och eftersom den svenska samhällsutvecklingen på många sätt verkar följa den franska i spåren, det vi ser i Frankrike, det ser vi ofta eh, på några års sikt även i Sverige, så borde vi vara uppmärksamma på det som sker där, menar jag. Även Frankrike brottas med liknande integrationsproblem som Sverige, men Frankrike har gjort det längre. Och en ökad splittring och polarisering kan få liknande följder i Sverige. Och vi har redan sett ansatser till det här, påskupploppen, koranbränningen, anslutning till dem och även i kampanjen mot svensk socialtjänst, en misstro som finns mot både Sverige och de svenska institutionerna. Man kan anse att den här kritiken mot det svenska samhället är rättvis eller inte. Men oavsett vad man tycker om den så finns den. Och Det är en realitet att de här stämningarna finns. Och för att skapa tillit och gemenskap så behöver den här känslan av splittring minska. Och de som uppskattar tidavtalet de menar ju att brottsbekämpningen också kommer att minska segregation och splittring. Medan De som är kritiska de menar att avtalet polariserar ytterligare och att insatser som till exempel säkerhetszoner eller som det brukar det kallas de förstärker den här splittringen. Så ökade insatser mot brottslighet kan öka spänningarna samtidigt som det är angeläget att minska brottsligheten. För att inte öka spänningarna. Och jag ser här en potentiell rävsax. för politiken. Och samhället. När det gäller den här höga tilliten, som länge utmärkt Sverige, så behöver man också se till den svenska historien. Sverige är en gammal nationalstat som länge haft en stark majoritetskultur, språkligt, religiöst och kulturellt, och som länge levt i fred och utan några större inbördeskonflikter. Och det här är en del i vår historia som lagt en grund för hög tillit och gemenskap. Att det finns en svensk kultur. Det betyder inte att alla tänker och tycker lika. Det betyder inte att det inte kan finnas minoritetsgrupper som känner sig förbisedda utanför. Det betyder inte heller att allt det här är unikt för Sverige. Och det betyder inte att andra kulturer ska vara sämre. Det betyder bara att existera existerar vissa föreställningar om tillvaron som många människor omfattar i Sverige och som därmed kommer att sätta sin prägel på tankemönster och värderingar. Och på samma sätt som den svenska staten och dess institutioner har givits medvind av den höga graden av tillit i till det svenska samhället så har den också kunnat bygga sitt arbete och ha ett enklare arbete på grund av att det funnits en så stark majoritetskultur. Där just tilliten är en viktig del i den här kulturen. Och jag uppfattar det som att man från politiskt håll länge tog både tillit och gemenskap och kultur för givna. Som fisken som ser inte vattnet man simmar i. för den är så självklar. Och det gör man inte längre. Uh, idag ser vi hur det har vuxit fram parallellsamhällen men också att mycket av det som en gång togs för givet nu ifrågasätts. Förändringen som sker den kan väcka saknad hos enskilda människor ute i samhället. Men den kan också väcka känslor av saknad, mitt intryck, hos politiken och hos staten. För staten och dess representanter som jag uppfattar det verkar känna en sorts saknad efter det gamla Sverige. Ett exempel på det här ser vi hur stora delar av det politiska fältet numera lyfter fram folkhemmet ett tag ett antal år så var folkhemmet ute i kylan och såg så. som det ville ta i det. men Nu vill både SDS och även den moderatledda regeringen göra anspråk på att vara folkhemsförsvarare. En sak som jag förvånade över inte väckte större uppmärksamhet också. var när statsminister Ulf Kristersson läste upp sin första regeringsförklaring. Då fanns folkhemmet med som en bärande del i inledningen. Det är väldigt intressant. Så folkhemmet verkar stå för någonting av det gamla Sverige som man då vill försöka återskapa på något sätt. Och den här saknaden efter det gamla skulle jag säga tyder på att Sverige inte är fullt så modernt och öppet som vi kanske tror. Den stora segregation vi ser i svenska bostadsområden är ett exempel på att öppenheten för det nya är mindre än självbilden. För drygt tio år sedan så intervjuade jag ett antal ungdomar ute på Järvafältet. Några av dem sa så här till mig. Ni svenskar, ni säger att vi invandrare är välkomna. Men när vi kommer så flyttar ni. Det där tycker jag är någonting man bör ha med i tankarna. Eh, ja. Jag skulle säga avslutningsvis då, nu tittar jag på vår fina moderator, att innan vi kommer, kan tror jag, komma till rätta med de här frågorna, för det är verkligen många och det är svåra och det är komplexa frågor, så tror jag att det krävs självinsikt. Sverige verkar ha svårare att gilla olika än vad man tror att man gillar olika. Och möjligen så skulle vi bli bättre på att verkligen välkomna människor från andra länder. Om vi erkände detta och såg oss själva också lika mycket som vi ser de som kommer. Och skulle jag peka ut en punkt här så är det språket. Jag tror språket är helt avgörande. Om det är någonting, en enda sak så är det språket. Och jag vill också säga det när det gäller den här 20-åriga sikten så är det ju... Det är svårt att säga nånting, men en sak jag skulle peka på det är att World Value Survey, och Welsel, de sociologin och statsvetarna som forskar om värderingsutveckling och värderingsskillnader i världen, de brukar lyfta fram att skälet till att man får de värderingar som man får det har att göra med hur, i vilken miljö man växer upp. Växer man upp under, i materiell trygghet och säkerhet, då kommer man att utveckla eh, idéer och ideal om självförverkligande snarare än materiell säkerhet. Om det är tvärtom att man verk, växer upp i en, en omgivning av brist och hot och krig, då kommer man att utveckla en annan typ av värderingar, mer materiella värderingar och bli mer intresserad av säkerhet och trygghet. Och skulle det bli så att den här typen av våldsutveckling vi ser och hot även utifrån, Utrikesot. Om den består så skulle man kunna tänka sig att den uppväxande generationen nu kommer då om 20 år att vara mer intresserad av säkerhet än av frihet. Tack, så mycket. Tack för <applåder> um, bara en fråga. Så avsaknad och tillit leder ju till uh, väldigt uh, dåligt i länder. Mm. Vi har ju sett hur utvecklingen i Europa har skett, och, och resten av världen apropå uh, demokratins urholkning. Tror du att vi i Sverige kan hamna i en situation så som Ungern eller Polen? Polen går ju åt rätt håll nu, men eh, tror du att det kan, vi riskerar att hamna där? Jag, jag skulle säga så här: jag, jag tror inte Sverige är immuna mer immuna än något annat land mot någonting. Alltså, vad som helst kan ske, eller ja, inom rimliga gränser förstås. Alltså, jag, jag skulle säga att Sverige, Sveriges stora problem, som jag uppfattar det, är just den här, eh, så, så här stora klyftan mellan självuppfattning och hur man faktiskt är. Mm. Och jag har inga generallösningar, jag kan inte säga att det här är vi garanterade mot eller för eller så. Men bara att jag tror att det vore bra om vi reflekterar över oss själva lite mer. Utan att bli alldeles för navutskådande. Men att också vara medvetna om att den här situationen vi befinner oss i, det är väldigt lätt att peka ut ett antal. För det finns verkligen ett antal faktorer i samhället som är väldigt svåra. Mm. Och de är väldigt, det är lätt att fästa blicken på dem. Mm. Men jag tror att hur, hur vi hanterar dem och hur vår förmåga att bemöta dem har att göra med hur vi själva är. Så lite mer av självreflektion jag par till målet eftersom jag är så specialintresserad av det här området förstås. Men jag tror verkligen det. Många tror ju att Trump kommer att vinna i november. <hör> uh, tror du att det kommer öka polariseringen eller tror du att det kommer ha mycket med oss att göra? Kommer vi få influenser hit? Ja, det är ju, han har ju vunnit en gång och då trodde ingen att han skulle vinna. Jo, jag. Ja, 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 är, ja, några var det. Några, <laughs> några fanns, eh, jag vet. Men de flesta, var ju ungefär då tror jag. Så att, eh, det är jättesvårt att säga den här typen av stora rörelser. Jag tror ytterst så, vi får gräva där vi står. Vi kan inte tänka att ja, det beror på Trump eller på Ungern, eller beror på det eller det. Det beror ytterst på oss. Mm. Eh, Såklart. ganska konkret. Ja. Tack, Katarina. Tack så mycket. Ja. Tack, tack. Och då fortsätter vi spaningar. Och nu är det Hanna Gärdes tur som är ordförande för Civil Rights Defenders. Tack så mycket. Oh, vad roligt att vara här. <laughs> eh, i, I mitt kök så har jag en skylt sedan många år. och På den så står det så här. Do one thing every day that scares you. Och jag tittade faktiskt lite extra länge på den i morse innan jag skulle på det här seminariet. Det är nämligen så att I min mer professionella roll jag är folkrättsjurist, då folkrättsjurist, förhåller jag mig väldigt ofta till tydliga ramar, internationell rätt, svensk lagstiftning. Och att då tacka ja till ett seminarium som liksom bygger på ett fiktivt scenario 20 år framåt, är ärlighetens namn att gå lite utanför min comfort zone. Eh, enormt mycket kan hända på 20 år. För 20 år sedan så fanns det inga Iphones, det fanns inte ChatGPT. GPT. Världen hade inte på några veckor stängt ner nästan alla sina gränser på grund av en global pandemi. Och tanken på att vårt land skulle gå med i Nato den var så distant att man behövde nästan vara en evigt optimistisk folkpartist så som jag var på den tiden, för att man skulle tro att något sådant skulle kunna hända. Så när jag tänkte på vad ska jag säga på det här seminariet så kom jag att tänka på en film. Jag har hållit på rätt länge med kulturfrågor och då var det filmen Sliding Doors med Gwyneth Paltrow. Är det någon av er som kommer ihåg den? Ja, ah, jag ser lite nickande huvuden här inne. Vad bra. Eh, I den här filmen så upplever nämligen Gwyneth Paltrows rollfigur två helt eh, olika alternativa verkligheter. En när hon precis missar en tunnelbana som hon skyndar sig till och en annan när hon hinner med den här tunnelbanan. Och I det ena fallet så kommer hon hem och hittar då sin make som är otrogen. Hon lämnar då honom och får så småningom ett bättre liv. I det andra så stannar hon kvar, Hon blir miserabel och i så lämnar hon ändå maken. Och nu ska inte jag ägna den här stunden primärt åt att, tala om att välja partners med tvivelaktiga värderingar. men däremot så skulle jag vilja ge er två olika scenarier för vägen framåt beroende på just vad våra makthavare väljer. framåt. Och mitt ingångsvärde i det här samtalet det kommer också vara lite enkelspårigt. Jag tänkte, precis som du sa, Katarina, jag kommer hålla mig till det mer rättsstatliga och hur de olika vägvalen och perspektiven där skulle kunna antingen stärka eller urgröpa vår demokrati. Den ena vägen, låt oss kalla den för den djupt dystopiska vägen den tar sin avstamp i en del av de reformer som föreslås eller genomförs nu och där den organisation som jag har förmånen då att företräda på min fritid, Civil Rights Defenders, har uttryckt oro. Men den baserar sig också, vill jag vara tydlig med, på en fiktiv verklighet och vad den här vägen skulle kunna leda till i sin absoluta ytterlighet. Sverige är idag en stark demokrati. Den andra, låt oss kalla den för mer utopisk, den utgår från en väg där vi har en klok regering som lyssnar på några av de fantastiska 20 reformförslag för en stark demokrati som bland annat Civil Rights Defenders har presenterat. Och som ni hör så bygger båda dessa filosofiska scenarier på den väldigt ödmjuka approachen att ni helt enkelt bör lyssna på Civil Rights Defenders. Låt oss börja med det lite mörkare framtidsscenariot som jag här har kallat Det helheten som oroar, som är samma namn som på en rapport som de briljanta jurister och medarbetare som vi har i vår organisation tog fram för ett år sedan. I det här scenariot så hoppar regering efter regering på tidetåget mellan 2024 och 2044 i en allt mer repressiv riktning. 2024 så valde regeringen att genomföra ett par Ja, ett antal radikala reformåtgärder, skulle jag vilja säga efter att eh, kris och oro hade präglat Sverige och vår omvärld. Med hänvisningar till att svåra utmaningar kräver extraordinära åtgärder så har sedan inskränkningar av fri och rättigheter fortsatt, år efter år. Varje enskilt reformförslag och varje ut, enskilt utspel har sakligt motiverats av politiker. Varje invändning mot dessa reformer, vare sig den kommit från Lagrådet, JK, GIO eller civilsamhällesorganisationer som Civil Rights Defenders har lite för lättvindigt viftats bort som alarmistiskt. Men med varje inskränkning av friheter som genomförts har dock också tröskeln sänkts successivt för vad som kan accepteras. Det som där 2024 började med införande av anonyma vittnen i domstolar och tvång för vårdpersonal och lärare att rapportera in patienter och elever vid misstanke om att de befann sig utan tillstånd i landet har nu lett till ett minskat förtroende för myndigheter och rättsväsendet i breda lager. Lite som det Katarina var inne på. Jag ser samma i mitt fiktiva scenario här. Ambitionen att minska kriminalitet och begränsa migration har därmed kommit på skam med en bitter eftersmak. Sverige 2044 är inte längre ett land som präglas av stark tillit till det offentliga och stark rättssäkerhet. I det dystopiska Sverige 2044 så kan man i domstol bli anklagad för något utan att veta vem det är som anklagar dig. Och Vård och skola, som ska vara en trygg punkt för varje enskilt barn har nu fått helt andra uppgifter. Sedan 2024 har det blivit regel snarare än undantag att lagförslag ska snabbutredas. Det är många reformer som man politiskt snabbt vill genomföra. Den demokratiska förankringen har dock minskat när möjligheten till ordentliga missförsvaranden har försvunnit. Åtgärder som numera blir verklighet är inte längre förutsägbara, proportionella och icke-diskriminerande. Människor kan plötsligt till exempel bli kroppsvisiterade om de går in på fel gata med fel keps på huvudet. Fram till 2024 så var det en viktig rättsstatsprincip att inskränkningar av alla grundläggande fri och rättigheter bör tidsbegränsas. Det var så vi gjorde också i Sverige under pandemin. I det dystopiska, fiktiva Sverige 2044 så befinner vi oss i ett läge där utvärderingarna tyvärr har uteblivit och alla inskränkningar har blivit permanenta. 2044 är många av de rättigheter som tidigare generationer har kämpat för, därmed också delvis borta. Är, de är nu svåra att få tillbaka eftersom förflyttningarna har skett i små steg. Successivt, men effektivt. Även språket har varit en viktig faktor för att förflytta spelplanen. i en mer repressiv riktning. repressiv Det vi liberalt sinnade människor en gång i tiden brukade kalla för angiveri har istället nu blivit informationsplikt för alla offentliga verksamheter. Det vi benämnde som visitationszoner har plötsligt blivit säkerhetszoner i ett försök att berättiga det oförutsägbara förfarandet. De barn som vi tidigare har värnat utifrån sin ålder även när de begått brottsliga handlingar benämns nu kort och gott som kriminella. Och människor som befinner sig på flykt kallas numera för illegala migranter. I dystopin Sverige... Och jag måste få hinna med min utopi också. Jag hoppas jag hoppas att får några minuter till det. Den är viktig här, ska I dystopin Sverige 2044 så är den politiska styrningen av myndigheter mer detaljerad. Och Sverige har även infört begränsningar av föreningsfrihet och det fria ordet. Kritiska röster i civilsamhället har tystnat på grund av hat och hot men också faktiskt eftersom kritik leder till att all eventuell offentligt stöd från staten dras in. Vill man ha cash, då ska man tycka som vi, är den nyvalda regeringens nya slogan. Att uttala sig kritiskt straffas nu även mer eftersom det räknas som bristande vandel. Under de senaste 20 åren har nationell säkerhet använts som inramning för all offentlig debatt. Säkerhetsutmaningarna som Sverige stått för sedan 2024 och de är allvarliga. det råder inga tvivel om- inga men nu, 2044, så används nationell säkerhet istället, helt obekymrat och slentrianmässigt för att legitimera införande av åtgärder som kraftigt begränsar grundläggande fri och rättigheter. I de många ungdomsfängelser som byggts i Sverige under de senaste 20 åren finns barn så unga som 12 år, eftersom kraftstraffmyndighetsåldern har sänkts. Sammanlagt är resultatet 2044 i denna dystopiska fiktiva berättelse ett Sverige där individens friheter och mänskliga rättigheterna allvarligt har begränsats. och Minnet av den liberala demokratin ja det hägrar nostalgiskt i minnet av människor som vid det laget som jag kommer att vara pensionärer och i stängda rum bortom alla kameror som övervakar alla oavsett brottsmisstanke, viskar det var friare för min sann. Men det är inte du jag kommer. Jag måste få ta min utopi lite snabbt. också. För Tänk istället om Tiderpartierna i en annan alternativ verklighet hade missat det där repressiva tåget och istället satt sig ner på e bänken och hittat en del av de utmärkta reformförslag för demokratin som eh, många aktörer, Forest bland annat och Civil Rights Defenders, hade presenterat. Till exempel att lagrådets rekommendationer nu är bindande och säkerställer att inga nya lagar stiftas i strid mot grundläggande rättigheter. Stärker domstolars oberoende. Eh, att man inför ett skydd, som Karin nämnde, för yrkesgrupper som är viktiga för det demokratiska samtalet. Journalister, opinionsbildare, forskare. Och jag har många till, men jag ser att min tid är slut. Eh, jag tänker, snips, avslut. nu är mina sagor slut. Vi har över 20 reformförslag för att stärka demokratin. Vill ni ta del av dem, så kan man hitta dem på vår hemsida. Jag delar dem väldigt gärna. Tack så mycket. Tack, Hanna. Det är ju så att ni har granskat tid och, och Ni är väldigt kritiska till delar av det. Vilket enskilt förslag tycker du faktiskt är mest problematiskt? om du bara får välja ett? Jag vet att det är jättejobbig nu. Ja. Nej, men alltså, jag tror att, ur mitt perspektiv så tycker jag att det är problematiskt när... Um jag kan förstå verkligen viljan att eh, speciellt när man får sitta i fyra år att eh, vilja genomföra reformer snabbt. Men jag tror att det finns en väldigt stor fara i en sån enkel sak som eh, när det blir så korta utredningstider att man inte kan få in olika perspektiv. För det finns ju olika perspektiv som jag var väldigt tydlig med. Jag pratar utifrån rättsstatsperspektiv. så makthavare måste man ta hänsyn till väldigt många olika saker när man fattar beslut. Men då måste man också få en chans att ha den dialogen. Man måste ha seriösa missförsvaren. När till exempel Justitiekanslern, Lagrådet, civilsamhällesorganisationer flaggar för någonting, då bör man kanske lyssna. Och En sista fråga. När jag släpper dig då. Samma fråga som jag gav till Katarina. Mm. Är du orolig för att du tror att det kan gå att bli som i Ungern? Till exempel? Vi ser ju, apropå de, de slutsatser som vid dem institutet kom med. Alltså jag skulle nog inte gå så långt som att säga att, att jag tror att Sverige kommer bli ungen. Eh, det tror jag faktiskt inte. Eh, eller jag hoppas inte i alla fall, inte på kort sikt. Däremot så håller jag med Katarina väldigt mycket om det här i början, om att jag tycker vi måste vara liksom, ibland är vi lite fullkomliga av oss själva och tänka att vi är en stark demokrati och därför så påverkas inte vi av de här mönstren. Och så är det inte. Och jag tror också man behöver förstå att man har nog väldigt olika uppfattningar om var vi är i Sverige beroende på var man är. Eh, tillhör man en minoritet idag till exempel som upplever att man riskerar att bli utsatt för etnisk rasprofilering ute på gatan när man rör sig bara på grund av sin hudfärg eller vilka kläder man har på sig, då kanske man inte känner sig jättetrygg nu med alla de här förslagen som kommer om visitationszoner. Inte för att man har begått en brottslig handling, utan bara för att man kanske tillhör en grupp som man upplever kanske får den där frågan lite för ofta. Och Det är också en verklighet i Sverige som jag tror är viktigt att vi ser. Tack, Hanna. Ja, tack. Och då, väl... och... Och då välkomnar vi Amir Rostami, professor i kriminologi och vetenskaplig ledare vid Högskolan i Gävle. Om du också får analysera lite kring Sverige 2044? Helst inte. skulle jag säga. <laughs> Som empiriker eller akademiker och se om framtiden. det är en väldigt obekväm eh, roll. Eh, någonting som mina mentorer har ofta varnat mig. Gör inte det, du kommer alltid hamna fel. och I synnerhet att vi har haft två jättebra anförande som har beskrivit olika scenarier. Så jag ska försöka tänka hur kan jag lägga till eh, nya perspektiv eh, på det här eller komplettera eh, de här perspektiven. Eh, jag förstår det här pedagogiska greppet kring tidavtalet. men jag skulle ändå vilja zooma ut lite. och Jag har två utgångspunkter. För det Jag har blivit ombedd att diskutera kriminalpolitik. eller rättspolitikens utveckling. Det ena utgångspunkten är att jag och många andra kriminologer med mig menar att det är egentligen ingen artskillnad när det gäller rättspolitik mellan de politiska partierna. blocken, ska jag säga. Utan det är en gradskillnad. Och det här är ingen ny utveckling utan vi ser att hur kriminalpolitiken i generellt i västvärlden sedan kalla krigets slut har blivit allt viktigare politikområde. Av olika anledningar. Det är dels att det externa hotet avtog. Och att genom kriminalpolitik så kan man visa handlingskraft väldigt tydligt. Det är enkelt att visa handlingskraft. Man kan dubbla straffen, man kan visa att man gör någonting. Och Det har blivit väldigt, allt viktigare och det har där, av den anledningen... Så kriminalpolitik väcker känslor, genom det kan man mobilisera gamla väljare, nya väljare. Så där har, haft, har funnits ett intresse att behålla kriminalpolitiken som ett konfliktyta. Där kan man nyansera de här skillnaderna. Jag vill inte påstå att det är artskillnad om det skiljer sig bara om det är bara anonyma vittnen och visitationszoner som mer eller mindre skiljer de politiska partierna under valrörelsen, eller blocken. Det, förlåt. Den andra utgångspunkten är att vi behöver blicka bakåt för att kunna, eller titta bakåt för att kunna blicka framåt. Hur har rättspolitiken utvecklats? Och Förmodligen, om vi tittar på det så kommer... Vi får ungefär samma utveckling. Och, och tittar vi på 90-talet, sen, 90 sen är kalla krigets eh, slut med eh, en, en accelerering under 00-talet, så ser vi som det har nämnts det att det har varit allt mer fokus på repressiva åtgärder. Eh, allt större fokus på, på individer, eh, hårdare straff med mera. Och det har varit oavsett vilken, vem som har suttit vid makten, vilken färg de har haft. Eh, vissa har gått lite längre, men ungefär har det varit samma spår. Vi kan också notera att eh, i, när vi tittar bakåt eh, så ser vi också att hur, om vi tittar på brottsutvecklingen så ser vi en, en kraftig polarisering i brottsutvecklingen. Det är inte så att vi har haft en samhälls, eh, vi har en, någon form av samhällskollaps utan väldigt mycket av brottsligheten går åt rätt håll. Det vi har haft stora problem med det är det som har beskrivits tidigare, det är systemhotande. Personer som organiserar sig eller samarbetar i brott. Vi ser sedan 1995 har antal samarbeten ökat. När det gäller våldsbrott upp med 111, 116 och när det gäller ekonomisk brottslighet närmare 371 antal samarbeten har ökat. samarbeten vi ser också att till exempel våldet är väldigt ojämlikt, det, det, det är koncentrerat i vissa specifika områden, eh, vissa eh, specifika grupper. Så en, en polarisering. Men vi kan också se en senfärdighet. Alltså, tidavtalet är resultat av en utveckling. Att de åtgärder vi ser idag med visitationszoner, vi pratar om, om, om kriminalisering av medlemskap, eventuellt ändring av grundlagen, det är resultat av en senfärdighet i att just agera mot den organiserade brottsligheten, mot de systemhoten vi har sett. Bland annat det som nämndes om välfärdsstaten. En senfärdighet som jag menar fortfarande finns idag. Nu har regeringen lagt fram en som jag tycker är en, en bra lägesbild av de problemen vi har. Men fortfarande återstår väldigt många åtgärder för att hantera det här. Den här senfärdigheten finns delvis kvar, vill jag påstå. Det vill säga att eh, Även om retoriken är eh, mycket tuffare än det har varit tidigare men det finns fortfarande en brist på paradigm eller systemskifte när det kommer till rättspolitiken. För att nämna exempelvis, eh, ta ett exempel när det gäller eh, välfärdsbrotten, som det nämndes här. Och Konsekvenserna av det är att legitimiteten urholkas, viljan att bidra till en gemensam väl, välfärd och i förlängningen den svenska modellen. Men där, exempelvis, finns det inga, eh, på, inga eh, aktuella förslag. Det finns förslag som är under remiss, men man har inte lagt exempelvis straffskärpningar när det gäller bidragsbrott, det finns inte en sanktions, sanktionsväxling i de politiska diskussionerna som pågår nu för att få det här paradigmskiftet när det gäller bidragsbrott. Så Det finns fortfarande, menar jag, stora delar kvar att göra och att hotet kommer inte från de politiska åtgärderna utan det kommer från avsaknaden av åtgärder, men också att åtgärderna inte är träffsäkra. Och det är min slutpunkt. Eh, och I politiken, när det gäller kriminalpolitiken generellt, inom det brottsförebyggande arbetet som jag blev tillfrågad och, och, och berörade också, att Vi ser att avsaknaden av utvärderingar det, det har varit genomgående under alla åren. Och Vi ser inte heller några åtgärder idag som riktar sig mot att få till utvärderingsfunktioner på rätts, rättspolitik, på område. Som det finns på arbetsmarknadspolitiska arbete. Men när det kommer till kriminalpolitik så har vi inte utvärderingar. som, som många andra länder har. Det gör också att våra åtgärder blir inte träffsäkra och att Det i sig kommer att göra att vi hela tiden använder samma verktyg samma recept- det vill säga hårdare straff, eh, längre straff, eh, utökade straff för tvångsmedel. Och så mäter vi inte vi uppföljer inte upp om de åtgärder vi redan har genomfört har haft effekt. Det här, de, de här tillsammans tycker jag är större, gör större hot eller större fara för 2024 eller eh, 20... Vad var det? 44. 44, en eh, <laughs> ...än eh, de förslag som ligger i, i, i avtalet. Men Varför gör vi inte de här utvärderingarna? Det är en Jättebra fråga. Eh, ja, jag vet inte. Vi är ett, är ett eh, välutvecklat samhälle, vi har kompetenserna. vi har resurserna. När jag frågar politikerna i, eh, politiker i... När man, man, det är inte ett offentligt samtal. Det jag får, får som, eh, som svar tillbaka är att eh, vem vill ha en negativ utvärdering inför ett val? Ja, ah, nej, men okej. Okay. Det handlar eh, om opinionssiffror. Det alltså. handlar om opinionssiffror, det handlar om att just det här, att, att återigen visa handlingskrav, att man har genomfört vissa åtgärder och att de, att de har varit bra, att hela tiden gå framåt. Man, man, det här förmågan att titta bakåt, vad som har fungerat och inte fungerat. Det, det finns inte. Intresset finns inte för att ta fram den typen av underlag och det tycker jag är lite märkligt. Innan jag släpper dig tänker jag ställa samma fråga som jag ställde till Hanna och till yeah. Katarina. Ser du någon oro för, för demokratins utveckling och är du orolig för att vi kan hamna i samma situation som vissa andra länder i Europa? Vi ser ju faktiskt ah. en en, en tillbakagång även i Frankrike och Tyskland mm. och det politiska eh, landskapet. Eh, som jag nämnde, inte en oro av de förslag, eh, och nu, nu ser jag blickarna här, eh, inte av de förslag som ligger. Alltså, vi kan prata om visitationszonerna, och de, jag är ingen stor fan av visitationszoner, men det finns eh, liknande i andra länder som är demokratiska. Många av de förslag som ligger av anonyma vittnen finns i andra länder och, och rättssystemet eh, har inte kollapsat för det i, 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 i de länderna. Jag är mest orolig att, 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 inte, att vi har oförmåga att hantera de utmaningar vi har och konsekvenserna av de problemen. som det nämnes inledningsvis. Till exempel om vi inte upprätthåller legitimiteten i våra kontrollerna i våra välfärdssystem. Eh, om vi har den här höga nivån av sprängningar alltså i ett demokratiskt samhälle som har, eh, eh, inte har varit i krig i, i vad är det, 200 år. Ingen större inre konflikter. Ja, den här nivån av sprängningar, dödsskjutningar äh, omfattande kriminell ekonomi som beror på att kontrollerna för välfärdssystemen inte är, är ö, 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 äm, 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 tillräckligt bra... Konsekvenserna av det är jag mer orolig än den politiska inriktningen. om jag ska vara helt ärlig. jag Att det kommer till en punkt att du får den utvecklingen som finns i andra länder. att Du vänder dig till destruktiva krafter för att få din eh, säkerhet och trygghet eh, om ändratagen. Att eh, Du tappar tilltron till, eh, till våra myndigheter. Nu är förtroendet för polismyndigheten exempelvis fortfarande väldigt högt. När man, när, man när man undersöker tystnadskulturen mm. så ser man inte att man inte litar på polisen. Eh, man litar på sin polis men man säger att man inte har tillräckligt hög tillit till polisens förmåga eller rättssamhällets förmåga att hantera de här problemen. Det är därför man inte pratar i utredningar exempelvis. Alltså det, är, det är mängder med konsekvenser som kommer av dem, den, den eh, de, pro, de utmaningar vi har och utvecklingen av dem om vi inte kan tygla det. Och det är en liten svensk tendens att vi gör ingenting, vi gör ingenting och så plötsligt så slår pendeln och, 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 det, och då brukar vi ja, vi ligger alltid ett par steg efter. Väldigt, väldigt spännande. Jag skulle vilja lyssna jättemycket längre tid med dig, men nu har vi nästa segment. Så att, eh, jag vill eh, kalla upp Gabriel Erling Peres, politisk redaktör på Falu och Mora tidning. Mm. Susanne Ylström, som är ledarskribent på DN och Patrik Kronqvist, som är Kron förlåt, chef på Expressens ledarsida. Jaha, var börjar vi? Vad tar ni mer av det här ni har lyssnat hittills? Vill Susanne börja? Jag tyckte väldigt mycket om det Katarina Warring sa, det beror på oss. Det tycker jag vi alla bör ta med oss, att det ingenting är förutbestämt, utan att det alltså hur vi ska ha det om liksom 20 år, det, det, det avgör vi nu. Jag tog mig också, precis som en föregående talare, friheten att tänka liksom lite på 2004, hur det var då. Om man tänker på politiken då så kan man tänka att Göran Persson var statsminister, Alliansen hade inte bildats än när det var vår. Jimmie Åkesson var ännu inte partiledare och Sverigedemokraterna var ett parti som var väldigt mycket i periferin i framförallt i Skåne. Så var vi är om 20 år, det kan vi verkligen avgöra nu. Okej, vad säger Gabriel? Ja, jag tog mycket fasta på det här vi hörde allra inledningsvis med den moderata visionen för för Sverige på sikt och det var ju så vackert beskrivet som säkrare, grönare och friare. Det låter ju alldeles utmärkt tycker jag. Sen är väl problemet att det som tidpartierna och i Tidöavtalet, det man är överens om egentligen, det är väl bara det första. Och sen så att få, att få resterande partier att gå med för andra. För att det parti som jag inte pratar mest om visioner av de som är med i tid och samarbetet idag det är ju Sverigedemokraterna. Där Jimmy Åkesson säger, jag tycker man kan göra det. Jag såg om 30 minuter inför det här seminariet i oktober när han var där. Då säger han, jag utesluter inget. Och sen så är det sådana här förslag som att man ska riva medborgarskap på grund av bristande integration. Att man ska göra den typen av... Man ska frihetsberöva människor utan konkret brottsmisstanke. Så där finns det visioner i alla fall. Patrik, hur känner du? Ja, men jag jag du det, var, det var väldigt intressant. Eh, ibland kan jag tycka att den här typen av frågor diskuteras lite utan relation till vad det är vilka problem det är man vill åtgärda. Och det finns också en, en tendens att man bara ser på hoten som staten kan utsätta medborgarna för. Och ja, det jag upplever tidavtalets eh, legitimitet ligger mycket i att man eh, skyddar medborgarnas rättigheter mot vad de utsätts för andra medborgare. Att, eh, om vi tar till exempel det här vistelseförbudet som har blivit väldigt hårt kritiserat. Nu hade vi en artikel i Expressen idag som beskriver hur, hur affärsägarna i Rågsved plötsligt känner att nu pågår inte den här öppna knarkförsäljningen. Eh, det, här. Så att det finns en tendens tycker jag, att, att beskriva det här som att det bara är staten som kan utsätta medborgarnas rättigheter för någon inskränkning. Men det här gäller att återta mark för medborgarna. Sen, Sen pratar man om tillit som nånting absolut gott, och det är det ju ja, nästan alltid. Men när jag skriver om de här frågorna så, så kan jag bli galen på myndigheternas tillit till medborgarna. Att det är så här, In med bank, bank och sen så kommer pengarna ut direkt på kontot. Och Då har vi fått det här som Amir är inne på, en välfärdsbrottslighet som är enorm. Att, en hel industri där man skickar hit missbrukare från Baltikum som registrerar sig i Sverige, flyttar tillbaka och så är det människor som behåller bank och kan använda dem på olika sätt. och att Mer kontroll och mindre tillit på det området tror jag faktiskt skulle öka medborgarnas tillit till myndigheterna istället. Så att vi är kvar i en värld där vi, kan, där vi tror att vi kan lita på alla och där vi tror att, att det fungerar. Och ni får dra upp penseldragen till 2044 då, och vi lägger Tidöavtalet som grund. för det. Eh, vad ser ni för samhälle? Vad blir bättre och vad blir sämre? Får man börja med det som är, jag tror blir bättre? då? Ja, du får ju precis göra som du får precis som vill. ju göra för det finns en punkt där jag faktiskt är väldigt nöjd med det jag ser just nu och det är skolan. Jag tycker att man äntligen har börjat ta tag i det som varit problem i alltså flera decennier där man just kanske haft väldigt stor tilltro till att Olika aktiebolag och så ska ha liksom världens bästa skola i fokus, Och inte utdelning. och, och såna saker. Så jag tycker att man nu börjar ta tag i den incitamentstruktur som ändå finns där man kan dra ner på skolböcker och lärare och göra vinst. Och Att man istället försöker se hur ska vi kunna använda de här välfärds... Bolagen och så bolagen, vidare, ja. för att göra, alltså, så att man bara kan ha verksamhet genom att driva en bra skola där eleverna får bra utbildning och där man inte drar ner på elevhälsa inte försöker välja bort barn och så vidare. Där tycker jag att Lotta Edholm har varit väldigt tydlig på sista tiden, och även Mats Färsson. Eh, Och Så där har jag faktiskt väldigt stora förhoppningar att vi om 20 år kommer att ha en skola med betydligt bättre incitament och där alla barn får en bra utbildning. Vill ni köra den bra eller dåligt, eller hur vill ni göra? Ja, jag tänkte så. Man måste nästan vara snabb och räcka upp handen på den punkten om man ska vara den som ska få låta som en riktig folkpartist. Men Susanne, Susanne hann före. Jag tycker också att det här skolavsnittet är bra. Man kanske skulle prata om det här att det ska gå bättre för svenska idrottslag i fotboll och hockey är ju också en, en punkt. Det har jag ingenting emot kan jag säga om det, om det blir så. Så ska jag säga, om man ska säga någonting lite förlåtande av tid och tal så tror jag att det är väldigt mycket en, ett uttryck för att man har ett antal människor har låst sig på ett slott i Västmanland vilket i och för sig är betänkligt. <laughs> om man är från och dessutom är republikan så tycker man att det där är suspekt redan från början. Men det är ju ett sätt att hantera, det är en krishanteringsplan. Så läser jag det. Och sen så har man ju såklart sprängt in en massa saker. Det är klart att det är SD som säkrar sina segrar. Så att om jag får önska någonting för 2044, kan vi inte slippa den där typen av avtal? Jag tycker erfarenheten från januariavtalet är densamma, att det gör politiken dummare. Jag tror tvärtom att vi kommer att se ännu fler av sådana här avtal, att det är den nya kontraktsdemokratin och att man får bedöma det lite utifrån det. Det finns en massa saker som jag skulle vilja ha som är hyresättning och reformer och sådär men just nu finns det inte något underlag för att genomföra det så att man får ta det för vad det är. Den punkt som kanske oroar mig mest med tidavtalet är väl klimatet. Det som de problem som vi är nu handlar vi om att vi väldigt snabbt måste göra en klimatomställning. Hade vi påbörjat arbetet mycket tidigare, för säg 20-30 år sedan, när, när forskarna först varnade, det hade det varit ganska rimliga åtgärder som hade kunnat göras ganska enkelt. Nu måste det här ske väldigt fort, väldigt forcerat, om Sverige ska kunna eh, uppfylla liksom, Parisavtalet genom EU. Då. Eh, men vad den här regeringen gör är att man skjuter upp liksom det ytterligare. Eh, och det, det, det kommer göra att det blir ännu svårare för, för människor framöver och, och kan och riskera att göra klimatpolitiken ännu mer impopulär. För det finns ju en klocka här. Det är inte bara någonting som EU har hittat på, utan det är ju klimatet liksom som, som behöver åtgärdas. Gabriel? Ja, jag tror att tycker har rätt att tyvärr så får vi nog se fler sådana där avtal. Eh, men om jag då får vara väldigt <laughs> självisk och beskriva en, ett problem som jag ser det är ju det här när man tittar på de här inkomstkraven för att då få arbetstillstånd och få dessutom vara kvar och arbeta i Sverige. Att det där får ju väldigt praktiska problem när man nu närmar sig medianlönen. Att det var två undersköterskor på kirurgin på Falu rätt här i som lämnade sitt jobb för att de helt enkelt insåg... Att de jobbade då som undersköterskor men var utbildade läkare från Syrien. De insåg att vi kommer att bli utvisade om vi har de här jobben som vi har på på kirurgin på det stora sjukhuset i Dalarna. Samtidigt så har vi ett läge, där, jag gick igenom de här siffrorna bara förra veckan, att det är 1000 vårdbeträden i Dalarna som är födda utanför Europa och som har invandrat de senaste 10 åren. Alltså det är jättemånga då, människor som pratar dåliga svenska, dålig svenska på äldreboenden i Sverige. Det är för att det inte finns någon annan som är i kö och tar de där jobben. Mm. Utan, och så har vi en grön omställning på det samtidigt som att eh, vi ska få 9000 till över 85 och någon ska nog ta hand om dem också. Så att det kommer att bli väldigt. Och jag tror rent kastat så här, ja, vänta två år så kommer kommunalråden i Dalarna. Det är ju väldigt många moderater med att styr nu dessutom. Då kommer de att säga ja, vi behöver de här människorna. Vi behöver dessutom få in fler om det här ska fungera. Patrik är orolig för klimatet. Susanne? Jag är också jätterolig för klimatet. Jag delar helt. Det är det, det Patrik sa där. Och det, där finns det också en paradox. för att man, har, medan man snabbutreder hur mycket som helst här och liksom för att knacka igenom massa liksom lagar och förslag så är det klimatet. Där säger man att vi har en utredning och 2027 så ska vi kunna liksom ha ett eventuellt utsläppshandelssystem som alla vet att Sverigedemokraterna inte vill ha för att nå 2030-målen. Ja. Om det är någonting som eventuellt behöver snabbutredas eller faktiskt inte vivas upp överhuvudtaget så är det just klimatet. Men det, det har man gjort och det är jag oerhört oroad över och jag... Romina Pourmokhtari säger att 2030-målen ligger fast, men det är väldigt svårt att se det i praktisk politik så skyller man också delvis på väljarna och delvis på de politiska, andra politiska partierna. Säger att Väljarna har ju röstat på partier som gick till val på att göra liksom billigare bensinpriser. Men det är lite som att liksom gå till val på att vi ska göra de här reformerna i välfärden. Vi har ingen aning om hur de ska finansieras. Och så sjösätter man det och så finner man sig ner det via lån. och så När folk kritiserar så säger man att ja det här var ju det folk ville ha. kritiserar inte oss, skjut skjuter notan på framtiden. Men det är så man hanterar klimatet just nu. och jag tycker Det är, att det är fruktansvärt att vi har den just när det behövs som mest. Det är, Ja, Det är, är oacceptabelt. Patrik? Ja, men när det kommer till, till kriminalitet och den här delen av Tidöavtalet så är jag positiv till väldigt mycket som görs där. Däremot är jag rädd att man gör om lite de misstagen som den tidigare regeringen gjort fast tvärtom. Du var inne på det här med, med pendeln som svänger, annars brukar man tala om ett sillsteam som vänder. Att nu ska man höja straffen för alla brott. Villkor i friheten ska tas bort för alla. Alla utom Tidöpartierna själva inser att de här fängelseplatserna kommer inte kunna fås fram så fort som de behöver. Jag tror att man borde inse redan nu att välja ut vissa brottstyper som just gängkriminella ägnar sig åt och ta dem först. Annars, det är liksom på något sätt flyktingkrisen igen. Då var det sängplatserna som inte räckte till och vi ser redan nu att det finns en risk att vi tappar fängelserna fullständigt om vi ska rekrytera tiotusentals nya eh, kriminalvårdare här som, som inte riktigt finns. Så att man måste anpassa det här, den här politiken efter verkligheten också, även om riktningen är rätt. Ja, någonstans är det väl också en fråga hur många ska få en högskoleutbildning i brottslighet, vilket man också mm. eh, brukar säga att det innebär att, att låsas in. Amir <laughs> ja, skrattar bort. väldigt mycket. Han ja, gjorde det. Ja, det? Ja, ja. Men vad bra mm. att jag fick det jag, jag, <laughs> sagt, i alla fall. jag tänkte vi skulle prata lite polarisering. Mm. Hur får vi bukt på den? Vad gör vi? Alltså, I USA kan ju folk inte fira jul tillsammans för att man har lite olika uppfattningar. och Aggressiviteten mellan den olika liksom, kanterna ökar. Och jag märker ju av den själv. Jag försöker ducka, bara så där. men hur, vad gör vi? Det handlar mycket om hur man pratar om saker och ting. Man måste börja med att säga att polarisering inte bara kommer från ett håll. Nej, och inte. Den tendensen har vi ofta. Jag tycker att jag är väldigt eh, oroad över på det sätt som oppositionen har pratat om den här regeringen. I många stycken nästan beskrivit den som illegitim. Och Det finns också en tendens att överreagera, att ropa på vargen. Eh, när, när Mats Persson gör en lite kortare förändring av, av, av de externa ledamöternas mandatperioder i styrelserna, så är det som att nu kommer regeringen ta kontroll över hela högskoleväsendet Ingen människa tror i det egentligen. Men, men om man liksom hela tiden beskriver regeringen som sådan så, så är det en fara. Tror jag. jag håller helt med om det. Mm. Att det kommer från båda håll och sådär. Mm. Absolut. Men oppositionen måste ju alltid vara opposition. Så det spelar ingen roll vilken opposition vi har. De måste ju kritisera. Men idag så blir det så aggressivt på något sätt. Och jag. Det, det, jag tror inte det kommer lösa de demokratiska problemen som vi möjligen står inför eh, framöver. Vad säger du, Susan? Jag tittade lite på den här rapport som mm. nämndes här tidigare. Och där kunde man se att respekten för politiska motståndarna eh, går ner. Mm. Men också alltså, rationell argumentation går ner. Det vill säga att man är mycket mer aggressiv och man uttalar sig alltså mycket mer slängligt och så vidare i polariseringens tid. Och de de två sakerna tror jag är de mest allvarliga. Så länge man liksom har respekt för sin meningsmotståndare och använder sig av seriösa argument så går det att sitta vid samma bord. Då blir det inte personangrepp på samma sätt, vilket vi ju ser inte mångt och mycket idag. Så att, det, det, det tror jag är en sån sak, och där bör våra politiker gå i bräschen. För När vi pratar om polariseringen så pratar vi ofta kanske om människor i samma familj eller vilka som väljer att gifta sig med varandra. när man tittar unga människor inte kan vara tillsammans med folk olika, med olika ideologi. Men då handlar det om att politikerna måste gå i bräschen och ändå visa liksom att vi kan prata med varandra och vi visar varandra den ömsesidiga respekt som, som man bör visa. Men här tror jag att om man får, ja, får man. vara lite <laughs> alltså, orolig för framtiden så skulle jag säga att jag, det jag ser nu är att jag tycker en väldigt Stor fara det är vad en majoritet får göra mot en minoritet. Mm. Eh, liksom, vi hade ju också något utspel om moskéer och att man inte ska behöva se halmon och sådana saker. Men det här handlar inte om en liksom, idé om hur stadsbilden ska statsbilden se ut, utan det här är ytterst en fråga om religionsfrihet. Mm. Men de här principer har vi liksom tappat bort. Utan Sen kommer runt och känner vill jag se en moské eller vill jag inte göra det? Och Där tycker jag också att det här med senaste utredningen om partilotterierna spelar in. Inte för att man inte kan diskutera partiets finansiering. Det bör vi göra. Men tillsätt då en bred parlamentarisk kommitté. Dra upp de liksom, riktlinjerna för, det gemensamma spelregler för hur ska det finansieras i bred demokratisk anda. Inte liksom att man säger att nu ska vi förstöra socialdemokraternas finansiering. Sen kanske man hade landat i exakt samma sak om partilotterier. Men då har man gjort det på ett bra sätt och som inte har varit utpekande. Och det här, Jag tycker det här är jätteoroande att man liksom går in för att jävlas med varandra när man är i majoritet. För nästa gång så är Det ju någon annan som är i majoritet. Och det här i majoritet. har Bodin sagt. att Då kanske vi hämnas. Det bör man inte göra. Men sätt inte snöbollen i rullning. What comes around goes around. Ja, mm. vad säger Gabriel? Ja, jag har ju turen att när jag somnar hemma på gården i då är ju det ett landskap där en majoritet av kommunerna då styr socialdemokrater och moderater ihop. Så Jag kan inte säga att det är någon särskilt betydande polarisering just mellan Medan blocken snarare är som att någon ställde en stor betongsugga mitt i fullmäktige Som alla springer får runt. Då. Jag tycker inte heller att på det lokala och regionala planet att det här med liksom att det har snarare lugnat ner sig. Det var mycket mer polariserat tidigare. Och Sverigesdemokraterna har ju, har ju sjunkit undan väldigt och tagit ganska få politiska initiativ och sådär. Det är väldigt städat och lugnt i de flesta fullmäktige. Men om jag ska säga någonting då, som, är, som är rädd för när här i serien då är det just det här med, med vad det på sikt gör med den här, de här informationsplikten som man kallar det, eller i lagarna. som jag tycker att det är legitimt att resonera kring. Och dessutom det, vad, vad innebär det på sikt? Alltså, vi får verkligen inte hamna i ett läge där människor som är födda och uppväxta i det här landet känner att de inte riktigt är hemma eller känner sig hemma eller känner sig svenska. Och det tror jag blir effekten om man har liksom det största partiet i det här daget står i tv och säger att det är ganska lätt att räkna ut vilka det har varit en bra affär om de har kommit till Sverige eller inte. Och det är klart, om man då säger det om någons föräldrar, vad gör det för tilliten och på vilket sätt polariserar det mellan också grupper i i samhället som redan finns här och som kommer att finnas här i överskådlig framtid. Alltid. Två kommentarer yeah. ungefär. Eh, du har många poäng Gabriel. Jag tror också man får tänka att man inte bara pratar om... Nu pratar det som att eh, Tidavtalet är ett pursvenskt projekt som är mm. riktat mm. mot invandrare. Och sådär. Jag tyckte det var intressant att se i valet att Sverigedemokraterna är, näst, är det största partiet i Sverige bland människor födda, utrikes födda. Liksom. Ja. Det, det här, de här linjerna går genom samhället. Sen tror jag också att eh, hur man ställer frågor kan också vara polariserande. Jag noterar att du ställt frågan om så här, kommer det bli som i ungen? Och Brukar vi jämföra oss med ungen i andra sammanhang? Kanske är det mer rimligt att tänka sig att andra nordiska länder som liknande erfarenheter av. Finland till Finland, eh, Norge, Danmark har haft liknande erfarenheter av regeringssamarbete med högerpopulister som, som är, som jag ser som problematiskt på många sätt, men jag skulle nog tro att vi har mer att lära av de länderna än av det här tidigare kommunistiska landet med en helt annan historia. Så. Mm. Hade du någon kommentar där, Gabriel? Nej, eh, det, det är klokt. Tänker ja. jag... Du hade säga om Dalarna nej, nej, nej. Så om på rätt sida. En sista fråga innan jag tänkte kalla upp alla som har deltagit i eh, seminariet idag. Eh, Trump, jag är bara nyfiken. Vad tror ni? Och vad kommer det innebära för Europa? Jag kan säga, vi hade rubriken efter valet, så hade vi, löpsedeln var Så påverkar valet av Trump Dalarna. Mm. <laughs> och vad hade ni för slutsats? Ja, att det skulle... Det skulle, var ju ingen vidare för stålindustrin konstaterade vi väldigt, väldigt snabbt. Det var ju en tidig sak. Jag är inte, är inte så säker på utfallet i höst. Det är klart att det kommer att påverka och det är väl inte minst oroande när det gäller just den här filen. alliansen vi just har kommit in i och vad som kommer hända med den och den transatlantiska länken och så. Men ja... Jag har tippat utgång i amerikansk politik tidigare och tänkte inte göra det i år. Susan, vågar du på det här? Alltså när han vann senast så trodde jag inte att han skulle göra det och jag trodde inte att han skulle rösta för Brexit. Så jag känner inte att jag är så bra på det här. Nej, det var ju tråkigt. <laughs> okay. ja, jag, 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 jag är så att jag inte riktigt svarar på frågan. utan säger att Den här vågen av högerpopulism man ser den över hela västvärlden. Mm. Sverigedemokraternas siffror i Sverige är ungefär likadana som det är i många andra länder. Om Trump skulle få en hjärtinfarkt i morgon och dö så skulle det, de här krafterna i politiken finnas kvar ändå. Okej, okay. och Därmed vill jag kalla upp Karin, Katarina, Hanna, Amir. Och tackar så hemskt mycket för er medverkan. Varsågod. Kriget i Ukraina är eh, i spillror. En liten present. Så. Tack så mycket. Så, och därmed så tackar vi så hemskt mycket här från TCO för er uppmärksamhet. Och eh, tackar alla ni som har varit med online. Och nu får ni ta bilder om ni vill. <tryck> det är tydligen meningen att vi ska ta bilder. Ja, det är meningen. Då blir det panorama.